So, nu ska vi se. Ska vi bara mixa och mixtra och fixa här lite. Tjena bara! Tjena! Okej, så måste vi fixa... Vi ser, kontroller. Hur blir detta egentligen? Upplyft. Vänta. Det ser för jävligt ut. Det ser för jävligt ut. Ja, vi får se om det går att justera detta. Jäklar vad dålig kvalitet. Man är bortskämd nu med, efter att ha spelat med ett riktigt super one chip Super Famicom. Det här ser ju ut som skräp. Jag vet inte ens hur den här ska vara. Det som ser bra ut är ju att saven är där. Jag vet inte, ska den vara så här eller? Konstigt. Jag vill bara starta upp och se så att det är... Så att det funkar. Det måste finnas någon inställning så att det blir bättre grafik. Ska vi se. Känns som det blev omkastade kontroller. Nej, det är nog rätt. Det är rätt. Jag ska fixa till grafiken lite grann. Men det känns som att vi är med. Det känns som att det funkar. Den laddade saven. Vi vet fortfarande inte om ljudet håller sig riktigt här eller inte. Vi får nästan gå ner lite i grottan här och se. Men okej, okay, så att vi får nog gå över till att köra det emulerat då. Jag ska bara titta här.
Är skärmupplösningen okej? Nej, vi måste fixa till den lite i kanterna, ser jag. Så, något sånt. Finns det någon inställning i SNES 9X? Finns det någon grafikinställning som gör att det blir skarpare eller något? Det måste ju gå. Det ser ju för jävligt ut. Hi-res. None. Här. Hi-res. Ja, vi har ju kört på original. Det här är första gången någonsin, tror jag, på väldigt länge som jag startar en Super Nintendo emulator. Vi spelar normalt sett på en riktig Super Famicom. Men eftersom inte spelet vill vara med, så är vi tvungna att göra så här. Vänta, här är något. Grafik. Display settings. Jag slänger upp den på... Ja, ingen skillnad, va? Och vi får det skarpare. Shader? Nej. Jag kan ju inte. Tjena bara. Kan ju inte inställningarna i den här. Output image processing. Vad tusan ska man välja där? Det finns 40-11 olika val. None är den på. Forced en gånger. Output image processing. Den är på none. NTSC-filter scanlines, vad är det? Ska jag bocka ur den? Den är förbockad. Den gör ingen skillnad. Vi kanske bara får acceptera att det ser för jävligt ut. Ah, nu händer det grejer också. Nu försvann hela menyn. Var är menyn? Hur får man fram menyn i SNES 9X? Escape. Jo, där var det. Escape. Okej, vi får googla helt enkelt. Vi får se. SNES 9X Best Video Settings. Ska vi se. Annars får vi några jävla problem här. Här, nu ska vi se. Nu tror jag vi hittar den. Nej, nej. Escape. Simpel två gånger. Här, nu blir det skarpare. Fast det var inte jätteskarpt. Jag ska se. Ni kommer strax se det också, tror jag. Det blir skarpare. Lite skarpare i alla fall. Mm. Sen, vad har vi mer för problem? Det är för ljust. Jag
ser att det är för ljust. Och då slänger vi på ett filter. Filtret har vi någonstans. Color correction här kanske. Gamma. Jag är törstig bara. Det är gamma kanske. Nej, inte gamma. Är det saturation? Brightness är det kanske. Är saturation kanske? Nej, det är det inte. Noll på den. Kom igen, noll. Ge mig noll. Close, default. Så. Brightness är det nog. Nu ska vi... Vänta, så här får vi göra. Color correction. Minus 0. Kontrast 0,16. 0,16, 0,04. Så kanske. Hur ser det ut nu egentligen? Jag tror vi börjar närma oss här. Ser det acceptabelt ut eller? Eller är det för skumt? Att det ska funka så här. Jag måste bara kolla kontrollerna igen, dubbelkolla kontrollerna. Ska vi se. B-A-I-X. B-A-I-X. B-A. Ja, men det var rätt. Okej, vi testar. Det är klockan 19.40, vi får väl köra 20 minuter till i alla fall här, bara se så att det funkar då. Men om det här funkar, då har vi ett sätt att fortsätta spelet på. Då har vi arbetat att ta oss runt den här bossen, buggen. Men, skulle ljudet krascha igen, då är det save-filen som är korrupt. Det är Mega Accurex var det här, va? Vatten. Skönt, okej. Jag tror att vi har ett sätt att fortsätta spelet på då. Hur är det förresten? Är det för mörkt? Eller ser det okej ut? Jag får kanske jämföra sen efter... Jag får kolla på... streamen sen hur det ser ut. Lite mörkare är det, va?
kan vi justera här. Ser det bättre ut? Ser ni någon skillnad förresten? Fortfarande lite mörkt, va? Man ser att det är väldigt... Man ser ju det om man jämför den blåa färgen. Den blåa färgen ska stämma överens ungefär med chattens färg. Det kanske är bra så då. Det kanske ser hyfsat okej ut så här. Det som jag reagerar på är att det är, man ser ju den svarta färgen. Den är ju lite halvgrå där nästan. Men det kanske ska vara så här. Bra, ljuset ser ju bättre ut nu tror jag. Det känns ju i alla fall som att ljudet funkar. Men då är det någonting med SNES i kombination med det spelet. Alltså det kan ju vara att Trash of the Rudras inte är 100% kompatibelt med en SNES. Det kan det ju vara också. Nu kommer vi tillbaka hit. Det skumma var att det kom gradvis också. För det här började för 2 streamar sedan eller någonting. Någon enstaka krasch och sen blev det fler och fler. Och idag har det varit helt hopplöst. Lite fascinerande också, jag känner ju stor skillnad. Nu ser man kanske inte det jättetydligt på streamen, men jag känner stor skillnad på att köra det emulerat mot att köra det på den faktiska riktiga konsolen. Det är inte lika skarpt, alltså det är inte lika skarpt visuellt, och ljudet är inte heller samma. Det är inte lika skarpa skarp musik.
Men det betyder ju att den stream setupen som vi har är väldigt, den är väldigt vass. Just för Super Nintendo och Super Famicom i alla fall. Vad det kan vara mer. Det kan ju vara SD2SNES, men det borde inte, vara SD2SNES-mjukvaran, firmwaren. Kan det vara SD-kortet som inte mår jättebra? Fast då borde den ha visat andra konstiga fel, känns det som, om det är SD-kortet. Skumt om det hade varit capture-kortet. Hade det varit capture-kortet så borde det också visat andra konstiga fel, tycker jag. Ja. Jag blev lite nyfiken på vad det faktiskt var som ställde till det. Här kan man också hoppa ner. Nej, men det är skönt. Nu har vi ett sätt att fortsätta spelet på i alla fall. Jag tror att vi håller oss vid denna saven här. Jag tror att vi rundar av här faktiskt. Jag tror det. Vi kan titta in här förresten. Den här dörren ser ju lite mystisk ut. Det kanske är en fin boss här bakom. Vi tittar in. Se, för säkerhets skull så fyller vi på med... Här vi har slut på. Jag skulle kunna köra en sån. Ja, det gör vi. Och så det item medical herb. Så. Här har vi något. Okej, vi har en boss. Då får vi en boss innan vi rundar av idag. Jag tror att det är en boss. Vad är det för någon som står här då? Hand over the sword. Marika har vi. You must mean the gram. Ja, då får vi bossmusiken. Får vi se om den här bossen är lika svår som den som vi precis besegrade. Buggbossen. Ljudbuggbossen. Marika. Vi kastar väl vatten på den. Vi kastar något annat i början här för att liksom göra oss starkare. Sånt spel har jag nog savat bort mig i någon gång, tror jag. Jag vet inte om vi har stött på något sånt i RPG-resan. Jag tror
inte. Vi har haft något ställe där vi har fått spela om 2 timmar. Mega hard. Vi kan boosta våran defense. Eller så kör vi Phoenix Autolife. Den är på en gubbe. Vi kör Autolife. Fick upp honom. Så Megami inte bara helar utan den revivar. Megami kan reviva. Grymt. Det trodde jag inte. Megami verkar riktigt fin. Strax. Vi går på attack. Attack. Tror vi har han nu. Stabilt. Jag har inte så mycket magi dock. Det är inte stabilt. Ingen magi alls. Ja, det här är inte stabilt. The gram. Magiska krafter, vad är den säger nu? Magiska krafter uppenbarade sig för mig den dagen jag lyfte mitt magiska svärd och sa
någonting. Vid Grayskulls krafter. Now all we got to do is to take it to the temple of the Danans. Är det ett svärd vi kan equipa? Oops. Gram. Ja, det kan vi. Den, hur säger, cuts armor cleanly, pulled from an apple tree. Gram. Vi kan testa den. Den är lite starkare. Gram. Undrar om fienderna försvann här nu. Gregory Armor. Physical Defense. Korbo någonting. Fysisk defense. Skriva ner. Korbolis kanske. Korbolis. Känns som att det kan vara rätt. Korbolis. Ja, det var det. Korbolis increased defense. Kan man göra så här? Korbolisna. Increased defense all. Kan man... Ja. Korbolisna. Ja. Korbolisna. Så har vi en kista till. Aegis Shield. Jag tror vi hade redan de här, va? Gregory Armor har vi. Aegis Skulden. Kan du inte använda. Inte du heller. Grymt, då klarar vi faktiskt en boss. Undrar om vi är klara med den här grottan då? Det kan vi vara. Vi går ut också. Jag vet inte om det finns. Vi testar här bara. Finns det något här? Okej, då kommer han dit. Det var bra. Drink. Tjena, missluren. Någonting hände där uppe. Ah, där kom jag igenom. Okej. Okay. Så det är ju en switch här. Okej, okay, det var för att få ta kistan där. Ogre shield. Det här måste ju vara något i Ture. Ture får en sköld. Hans speed går ner lite, men det får det vara värt, tror jag. A truly huge shield. Fire resistant. Vi kör den. Ogre shield. Första skölden vi har hittat till Ture. Så, då kan vi gå... Tror jag, eller? Den var inte så stor den här grottan då. Den såg bara lite förvirrande ut.
Blir det dag nu? Nej, det vet jag inte. Ja, vi kan säga va? Okej, jag tror det blir lagom här då. Klockan är 8. Jag tror att det blir lagom att runda av då. Vi stötte på en hemsk ljudbugg som buggades under spelet. Men vi flyttade över saven. Ja, efter mycket trixande om och men fram och tillbaka så flyttade vi över saven och så kör nu spelet genom en emulator istället. Och det fungerar så att vi har ett sätt att fortsätta spelet på. Och det känns ju grymt. Det känns ju bra. Och vi klarade en boss. Vi hittade ett svärd. Så vi har gjort lite framsteg. Och mixrat lite med magierna fram och tillbaka. Jajamän, ljudbuggen var på hårdvara. Eller det är ju delvis hårdvara, men vi kör ju med en SD till SNES. Så jag vet fortfarande inte exakt var buggen är. Vi testade med två olika versioner av spelet. Samma fel dök upp på båda. Det kan vara någonting med SD och SNESen, det kan vara något med Super Nintendo, men troligtvis inte för att andra spel verkar funka. Det kan vara något med capture-kortet, att SD och SNESen inte lyckas skicka signalen riktigt genom Super Famicomet ut till capture-kortet och att det blir något konstigt på vägen där. Så att, ja, oklart var felet var. Men vi lyckades plocka ut save-filen och köra den i en emulator istället, så att kör vi på det sättet. Vi hoppar över hit. Se, var har vi mig? Där har vi mig. Så, vi tankar in hela 3 timmar idag. Det var inte så mycket spelande egentligen. Vi skriver 3 timmar. Det var 3 timmar... 2 timmars buggfixande. Buggande där. Buggfixande. Vi skriver in 3. Det tar oss upp på 23. Totaltiden 1969. Vi är nästan framme vid 70-talet. Det här spelet kommer vi fortsätta med på måndag. Lördag söndag, alltså imorgon, kör vi Retro Gaming Gauntlet som vanligt. Så att imorgon ska vi börja testa. Vad heter spelet? Vandal Hearts på PlayStation. Vandal Hearts. Det ser ju riktigt intressant ut, alltså det är ju något taktiskt RPG. Vi får se om det är spelbart. Så, uppdaterat dokumentet. Så. Ja, vi tar och nöjer oss av för idag. Så kör vi lite Retro Gaming Gauntlet imorgon. Så ser vi var vi hamnar någonstans. Tack så mycket för ikväll. Vi kör imorgon igen. Ha det fint.